Då ska vi se. Vi börjar med att kvadrera båda sidorna här. så får du att minus x är lika med kvadraten på 7 som är 49. Och Sedan multiplicerar jag med minus 1 på båda sidor eller bara helt enkelt byter plats på vänster och högerledet. så får du att x är lika med minus 49.